Men Ben, vad fan ska jag göra med den där? Alltså, lite där, fattar du? Jag ska få en till. Kolla. Sådär? Nej. Ben, jag kan inte jobba med den här. Den kan inte jobba med den här. Här, bro. Kolla hur jag lägger upp den här. Okej, vänta, vänta, kör. Den var bra, den var bra, den var bra. Hej, mamma, jag ska bara sitta. Nej, men jag får kasta bollarna, så griv inte. Nej, boom! Okej, jag lägger upp och du kan inte ens ge mål. Jag är kvar.